Ja, hur man räknar i stöckgeometrin. Och en tal som man ofta får, det är helt enkelt hur mycket är substansmängden om man har en känd massa. Och då kan vi till exempel titta på kol. Om vi har 1,25 gram kol, hur räknar vi ut det? Jo, vi använder formeln lilla n är lika med lilla m delat på stora m. Med andra ord, massan delat på molmassan är antalet mol. Och när vi stoppar in siffrorna i det här, 1,25 gram delat på 12,0 gram per mol. Och vi får ett svar där, 0,104 mol. En annan ämne vi har som vi räknar ut för kalciumfosfat. Ca3 parentes PO4 slutparentes 2. Med andra ord, två stycken fosfatgrupper bundna till tre stycken kalciumatomer. Vad vi gör helt enkelt, vi tittar på vad finns det i formelenheten? Jo, det finns tre kalciumatomer och två stycken grupper om en fosforatom och fyra stycken syreatomer. Med andra ord, vi kan göra en liten tabell till och med. Tre kalcium, två fosfor, åtta syre. Sen är det bara att räkna ut. Vi lägger ihop molmassorna för alla de grundämnena som finns med och får till slut fram 310 gram per mol. Ett annat ämne man har, till exempel lika med stor massa av två ämnen och undrar vilket finns det flest atomer i? Ja, i fallet koppar och silver är det faktiskt ganska lätt. Vi vet att silver har en större molmassa och då måste det vara färre atomer av den. Men vill vi räkna ut det? Ja, vi börjar med kopparen. Antalet mol koppar, massan koppar delat på molmassan koppar, 1 gram delat på 63,5 gram per mol. Svaret är lätt räknat. Silver, samma uppställning, samma uträkning. Men här får vi då givetvis en mycket mindre siffra eftersom molmassan är större. Annat variant. Vi har en viss mängd av ett ämne och vill veta vilken massa av ett annat ämne som innehåller lika många atomer. Här i det här fallet 35 gram bly. Ja, vi skriver ner vad vi vet. Massan bly, molmassan för bly och aluminium. Vi vet ju också då att antalet mol för de båda är samma. Det bör framgå av frågan. Massan aluminium, ja det är ju antalet mol aluminium gånger molmassan för aluminium. Och eftersom antalet mol är samma för båda, ja då kan vi räkna ut med både antalet mol bly eller antalet mol aluminium. Det är ju samma siffra. Antalet mol bly, ja det är ju massan bly delat på molmassan bly. Och nu gör vi lite smart här för att slippa en massa avrundningar och så vidare. Vi stoppar in molmassan för aluminium i det här. Massan bly delat på molmassan bly, ja det är ju antalet mol bly. Och det gånger molmassan för aluminium, ja då har vi ju antalet gram, med andra ord massan av aluminium. Stoppa in siffrorna. Köra. Samma metod som jag visat tidigare med parenteser så vi snabbt kan kolla vilka enheter blir kvar på slutet. 35 gram, massan bly, gånger molmassan för aluminium, delat för molmassan för bly. 4,56 gram. Alltså en sjundedel ungefär. Sen har vi en annan uppgift. Om vi har en legering, nu blev det lite konstigt i titeln här, men om vi har ett mynt som väger 4,7 gram och det är gjort i legeringen Electrum, som är en blandning av guld och silver. Och i det här fallet är massalten 55,5%. Ja, vi räknar ut massan av guld helt enkelt. Vi vet ju 55,5%, 0,555 gånger totala massan, 4,7 gram, 2,61 gram. Då vet vi hur mycket guld vi har att göra med. Vi vet ju också molmassan på guld. Det står i periodiska systemet, 197 gram per mol. Antalet mol är massan delat på molmassan.
ställer upp det, räknar ut det och får fram att vi har 0,0132 mol guld. Sen, nu kommer det här som många finner lite knepigt, men på slutet så är det faktiskt inte så där jättesvårt. Och det är när vi har en reaktionsformel och ska räkna ut kvantiteterna. Då gör vi så att vi ställer upp reaktionsformeln. I det här fallet tog jag fotosyntesen. 6 koldioxid plus 6 vatten blir en druvsocker, C6H12O6, plus 6 syrgas. Nu under reaktionsformeln då skriver vi först molförhållandet. 6 till 6 till 1 till 6. Med andra ord, hur många mol av de olika molekylerna har vi för var och en av dem. Sen gör vi plats för antalet mol, molmassorna och massorna. Varsin grad under. Vi har totalt 4 grader i någon slags tabell under reaktionsformen. Nu ska vi jobba och fylla i och byta ut de här symboliska värdena, storheten alltså, mot faktiska siffror. Vi börjar med att ställa samman vad vi vet. Vi har 1000 gram koldioxid. Vi vet molmassan för koldioxid, den är ju lätt att räkna ut. Och molmassan för druvsocker, också den lätt att räkna ut. Och vad vi efterfrågade, ja det är ju massan druvsocker vi får på slutet. Vi börjar med att stoppa in det vi vet i tabellen. Molmassorna för koldioxid och druvsocker och massan av koldioxid. Vi stoppar in allting vartefter vi räknat ut det i tabellen tills vi har hittat det efterfrågade. Sen räknar vi ut antalet mol koldioxid. Mol koldioxid är ju massa delat på molmassa. 1000 gram delat på 44,01, 22,72 mol. Vi ser att enheten blir mol på slutet också. Stoppa in det i tabellen. Nu ser jag att jag skrivit det med fet stil. 22,72 mol. Nu tittar vi på molförhållandet och ser att det var 6 mol koldioxid för varje mol druvsocker. Med andra ord, ska vi ha antalet mol druvsocker, då delar vi helt enkelt antalet mol koldioxid med 6. Och fram att vi producerar 3,787 mol. Stoppa in det i tabellen. 3,787 mol under druvsocker på rätt plats. Nu är vi nästan klara. Vi vet molmassan på druvsocker. Och vi vet hur många mol druvsocker det är. Snabbt och enkelt. Massa, antalet mol gånger molmassan blir massan. 3,787 gånger 180,2. 682,4 gram. Med andra ord, 682,4 gram druvsocker får vi ut av 1000 gram koldioxid. Det här är en metod som följer du den så kommer alla de här uppgifterna att gå från att vara bökiga och komplicerade till att bli lätta.